32 eller 5230 eller 5231. Tant Olga har 4 konservburkar med tomater och 5 med persikor. Så ser vi 4 tomater och 5 persikor. Men tyvärr har alla etiketter ramlat av. Hon öppnar 2 burkar på måfå. Och det är sannolikt att de har olika innehåll. Så vi tittar här då. Så, den första är tomat. Sannolikheten att det är tomat så får vi 4 niondelar. Eller sannolikheten att tomat igen, då har vi 3 åttondelar. Och sannolikheten att det är persika är, blir det 5 åttondelar. Åttondelar. Sannolikheten att det är persika, då har vi 5 niondelar. Och nu har vi tomat också. Det är fortfarande 4 tomater. Men det är bara 8 stycken kvar. Eller en halv. Jag skriver här. Den här är en halv. Och persikor så har vi 4 åttondelar. Eller en halv också. Vi tittar på sannolikheterna nu då. Sannolikheten att det är olika tomat eller persika. Det betyder tomat och sen persika och sedan persika och sen tomat. Tomat, persika, då pratar vi om den här grenen. Tar vi 4 niondelar multiplicerar med 5 åttondelar. Addera med, pratar vi om den här grenen, så har vi 5 niondelar multiplicerar med 9 delar. Och sen har vi multiplicerar med en halv. Okej. Om vi förkortar den här nu då. Om jag dividerar den med 4. Dividerar den med 4. Så har jag 5. 1 multiplicerar med 5. Och sen 9 multiplicerar med 2. Och där är 5 åttondelar. Så har jag 5 plus 5. Det blir 10 åttondelar. Eller 5 niondelar.